odiar, donde las reglas se dictan para proteger al padre, el que sigue asesinando campesinos en Vietnam. Ahora los estandartes tendrán que poner acuerdo, aclarar las situaciones, estudiar terreno abierto donde se encuentra el camino a lo social. 150 lecciones las aprende un burro, un sabio, entonces apuremos el paso que nos estamos durmiendo, la batalla toma un ritmo universal. No quiero dejar mi campo sin dejar de desear, sin dejar de repetir a los que luchando están en cualquier rincón del mundo donde el capital asome. El deber será fecundo si elegimos agitar. Mi guitarra pierde el ritmo, me pide dejar de hablar, me despido caminando por el costado del pobre, son ellos que hacen la historia al disparar. Me despido caminando por el costado del pobre, son ellos que hacen la historia al disparar. Den 11 september 1973 gick chilenskt pansar och flyg till angrepp mot presidentpalatset, fabriker och arbetarkvarter. Presidentpalatset sattes i brand och den folkvalde presidenten Allende, tusentals arbetare, bönder och studenter mördades. Latinamerika hade fått ytterligare en militärdiktatur. Militärdiktaturer i olika former hittar du i många länder i Latinamerika. Men i dess mest fascistiska form i Brasilien, Uruguay, Bolivia och nu är Chile. Gemensamt för Latinamerikas folk är låga löner. 60% av befolkningen har en genomsnittsinkomst per familj och månad på cirka 300 kronor. Allmän undernäring med hög dödlighet och bristsjukdomar som följd. Bostadsbrist. Arbetslöshet. Dessa förhållanden gäller framförallt för den stora massan av arbetare och bönder, medan däremot en liten grupp lever ett liv i överflöd. Klyftorna och motsättningarna växer, både mellan olika klasser i Latinamerika och mellan Latinamerika och i-länderna. Låt oss titta närmare på utvecklingen i Chile för att försöka förklara den situation som råder i Latinamerika och de faktorer som ledde fram till kuppen den 11 september. Nu finns det vissa skillnader mellan Chile och de andra latinamerikanska länderna, men likheterna är fler och viktigare. Chile har en folkmängd på cirka 10 miljoner invånare. I Santiago, som är huvudstaden, bor det närmare 3 miljoner. Landet är till ytan ungefär 1,5 gånger så stort som Sverige och cirka dubbelt så långt. I norr består landet huvudsakligen av öken. I den centrala delen finns bördiga jordar och där bor också cirka 60% av människorna. Längre söderut finns det stora skogar, många floder och ännu längre söderut öar, snötäckta berg och glaciärer. Chile är ett mycket rikt land. Här finns de största kopparfyndigheterna i världen samt stora fyndigheter av järnmalm, kol och salpeter. Här finns mångdubbelt mer odlingsbar jord per invånare än i de flesta andra länder i världen.
Vattenkraftsresurserna per invånare är 5 gånger större än USAs. Humboldtströmmen som går längs Chiles kust gör havet fiskrikt. Detta var indianernas land. De odlade majs och andra grödor. De jagade och fiskade, smälte och göt metaller. De byggde städer och sinnrika bevattningssystem. Jorden ägdes gemensamt av alla. I början av 1500-talet upptäckte indianerna de spanska erövrarna som kommit för att plundra landets naturtillgångar. Indianerna kämpade hårt, men deras pilbågar var sämre än spanjorernas eldvapen. Guldet och silvret skeppades till Europa och möjliggjorde en snabb ekonomisk och teknisk utveckling där. Och när guldet sinade tog de indianernas jord istället, främst för att exportera spannmål som det var stor efterfrågan på. Indianerna förslavades och användes som arbetskraft i gruvorna eller på storgodsen. De flesta indianer dukade under. På 150 år minskade de från 1 miljon till cirka 200 000. Längre söderut samlades de fördrivna Mapuche-indianerna. De kämpade i 300 år och vann flera stora slag. Koloniseringen slutfördes dock med hjälp av handelsmän, alkohol och missionärer. Så sent som i slutet av 1800-talet i Älvslandet bedrevs indianjakt med moderna Winchester-gevär. För indianernas jaktmarker var lämpliga för fåravel. Man betalade 3 engelska pund för varje par indianöron. De som ägde jorden och gruvorna blev rika. De som handlade med guldet, silvret och vetet blev rika. De som ägde fartygen blev rika. De spanska handelshusen hade total kontroll över Chiles ekonomi. Chile hade blivit råvaruleverantör för de rika länderna. 1812 inleddes det så kallade befrielsekriget mot Spanien. Chile gjorde sig kvitt spanjorerna och utropades till självständig republik. Men för de chilenska arbetarna och bönderna innebar inte detta någon grundläggande förändring. Den nya författningen tog bara hänsyn till den härskande klassens intressen. Den sociala strukturen blev oförändrad. De rika blev rikare på de fattigas bekostnad. Rösträtt gavs endast till den del av befolkningen som var läs- och skrivkunnig och till de stora jordägarna. Det är vi som är Chiles herrar. Vi äger kapitalet och jorden. De andra, massorna, låter sig påverkas och säljas. Varken deras åsikter eller sociala anseende är av någon betydelse. Eduardo Matte, bankir, 1892. I samband med att stora salpeterfyndigheter upptäcktes i norra Chile i slutet av 1800-talet ökade engelsmännens intresse för landet. De la under sig salpeterfyndigheterna i konkurrens med tyskarna. Salpetern var vid denna tid en viktig beståndsdel i konstgödsel. Och engelskt kapital började strömma in i Chile. Engelsmännen byggde järnvägar som förband gruvorna med exporthamnarna. Den chilenska handelsflottan konkurrerades ut och den chilenska vete- och salpeterexporten på engelska fartyg kunde börja. Vinsterna från de chilenska gruvorna gick framförallt till de engelska bankerna och industriägarna. Chilensk råkoppar bearbetades i engelska smältverk. Engelsmännen hade övertagit spanjorernas roll som dirigent över den chilenska ekonomin. Fram till slutet av 1800-talet var den framväxande arbetarklassen inte alls organiserad. Men de omänskligt hårda arbetsförhållandena som rådde, framförallt på salpeterfälten i norr, framkallade spontana protestaktioner och en begynnande organisering av arbetarna.
Ägarna till koppargruvorna och salpeterfälten och storgodsägarna såg sina intressen hotade och gjorde allt för att stoppa dessa aktioner. Det var ju de som hade makten. De hade sina representanter i regeringen. Lagarna hade de själva stiftat. Militären var deras redskap. 1907 demonstrerade 10 000 salpeterarbetare i hamnstaden Iquique för högre löner och bättre arbetsvillkor. Militären kallades in. Cirka 3 000 män, kvinnor och barn mejades ned av maskingevär. Arbetarna insåg nu allt mer nödvändigheten av att organisera sig fackligt och politiskt. Arbetartidningar startades och började spridas. Luis Emilio Recabarren tog initiativet till bildandet av den första fackliga centralorganisationen 1909 och det första socialistiska arbetarpartiet 1912. Under 1920- och 30-talen följde en period av snabba politiska förändringar. Regeringarna avlöste varandra och militären tog makten flera gånger. Världsdepressionen förvärrade den redan dåliga chilenska ekonomin med hög arbetslöshet som följd. Både utlandsskulden och inflationen steg ohämmat. Jordbruksproduktionen sjönk. Efter 30-talet blev Chile ett livsmedelsimporterande land efter att tidigare haft stor export av jordbruksprodukter. Strejkerna och demonstrationerna avlöste varann. Många slogs ner blodigt av militären, liksom senare under 1900-talet. Krigsmaktens och poliskårens viktigaste uppgift stod helt klar. De skulle försvara den härskande klassens intressen mot arbetarna och bönderna. En uppgift som blev allt viktigare ju mer arbetarklassen organiserade sig. Missnöje med de konservativa regeringarnas politik och hotet från den framväxande fascismen ledde till att en folkfront av arbetare och medelklasspartier bildades och de vann valet 1938. Men det blev inga sociala förbättringar på grund av splittringen inom vänstern och eftersom folkfronten snarare representerade medelklassen än arbetarna. Den ekonomiska strukturen i Chile gynnade de rika, delar av medelklassen och de inhemska och utländska bolagen. Chiles regeringar drevs åt höger och blev allt USA-vänligare. Mellan åren 1948 och 1958 var kommunistpartiet förbjudet. Många medlemmar fängslades, dödades och förföljdes. Utsugningen av Chiles rikedomar ökade under 1900-talet och dominerades av USA. Redan i början av 1900-talet köpte USA-företag upp de största kopparfyndigheterna och senare de vinstrika salpetergruvorna. Järnutvinningen som hade påbörjats av fransmännen övergick till amerikanska företag. USA-bolagen tog också över bland annat telekommunikationerna. Men det var kopparn som kom att bli ett typexempel på hur utländska intressen plundrar ett så kallat u-land. Chile är ett av de länder som har de största koppartillgångarna i världen. Kopparn är en viktig beståndsdel i bland annat elektriska och elektroniska industrier. Kopparn, som avlöste salpeten som Chiles viktigaste exportvara, är livsviktig för Chile. Den svarar för cirka 2/3 av exportinkomsterna. Låt oss se vad som hände med kopparn i Chile. 1862 var Chile världens största kopparproducent. Gruvorna var i chilenska händer och startade med chilenska pengar. I slutet av 1960-talet kontrollerade USA-företag 90% av den chilenska kopparbrytningen.
Här ser vi världens största koppargruva ovan jord, Chuquicamata i norra Chile. Den ägdes fram till 1971 av det amerikanska kopparbolaget Anaconda. Både Anaconda och Kennecott, ett annat amerikanskt kopparbolag, tillhör världens största kopparproducenter med verksamhet i många länder. Men ingenstans hade de härjat så fritt som i Chile. Vinsterna var högre än på något annat håll. 17% av bolagets investeringar fanns i Chile, men hela 80% av bolagets vinst kom därifrån. Den chilenska kopparn transporterades till USA, förädlades och såldes sedan tillbaka till Chile för höga priser. Man tillät inte en egen tillverkning av kopparprodukter i landet. Kopparn såldes ofta till bolagens egna fabriker i USA för låga priser. Man beräknar att de amerikanska kopparbolagen under de sista 42 åren fört ut cirka 4 miljarder dollar i vinster. Samtidigt som levnadsförhållandena för de flesta chilenare försämrades. De amerikanska bolagen hade monopolställning på kopparmarknaden. USAs kontroll över kopparn gav också indirekt kontroll över Chiles livsmedelsförsörjning, arbetsmarknad och i viss mån över finansieringen av skolor, sjukvård med mera. Detta gav kopparbolagen och USAs regering enorma möjligheter till politisk utpressning mot Chile. De nordamerikanska företagen fick en allt starkare ställning inom Chiles näringsliv. I ett försök att minska det stigande missnöjet bland folket och öka den ekonomiska kontrollen strömmade under 50- och 60-talen USAs dollarhjälp in i landet i form av lån och krediter för köp av framförallt amerikanska produkter. Samtidigt ökade det nordamerikanska stödet till Chiles krigsmakt, som efter Brasilien fick det största militära stödet i Latinamerika. Rädslan för att vänstern skulle vinna valet 64 gjorde att USA pumpade in 5 miljoner kronor som stöd åt Eduardo Freys kristdemokratiska parti. Pengar strömmade även in från kristdemokratiska partiet i Västtyskland. Frey vann över vänsterns kandidat Salvador Allende, men misslyckades med sina utlovade reformer. Frey ville inte ändra på den maktstruktur som rådde. Jordreformen misslyckades. Jordbruket dominerades fortfarande av privata storgods, latifundier, på vilka småbrukare och jordlösa lantarbetare tvingades arbeta för att klara sig. Jorden utnyttjades dåligt och godsägarna hade ofta oinskränkt makt över arbetarna. Kristdemokraternas så kallade chilenisering av kopparn, vilken innebar att staten ingick delägarskap med USA-bolagen, blev i själva verket en lönande affär för dessa. Motsättningarna mellan de som ägde jorden, gruvorna och fabrikerna och de som arbetade där ökade. Arbetarpartierna vann allt större anslutning bland arbetare och delar av medelklassen och upplevdes därför som ett allt starkare hot av de grupper inom och utom landet som ägde produktionsmedlen. En revolutionär vänsterorganisation, MIR, bildades. Den fick speciellt stöd från jordlösa bönder som var missnöjda med jordreformen och började ockupera viss obrukad jord. Strejker utbröt i de stora koppargruvorna. USA-tränade soldater och kravallpolis sattes in upprepade gånger mot strejkande arbetare, studenter, småbönder och sluminvånare som ockuperat jord. Många sköts ihjäl. Landet befann sig i en ekonomisk, social och politisk kris inför valet 1970.
Utlandsskulden låg på cirka 3 500 miljoner dollar. Avbetalningen på lånen slukade över 40% av Chiles årliga exportinkomster. 40% av samtliga industriföretags aktiekapital var i utländsk ägo. 53% av den odlingsbara jorden ägdes av de 730 största jordägarna. 1% av jorden ägdes av de 124 000 minsta småjordbrukarna. Spädbarnsdödligheten i Chile var en av de största i Latinamerika, och av de som nådde 15 år var hälften undernärda. Över 500 000 bostäder fattades. Den öppna arbetslösheten låg på 8%, upp till 20% på vissa platser. Och man fick mindre för sina löner. Det chilenska folket var fattigare 1970 än 1950, men de rika rikare. Inför presidentvalet 1970 hade vänstern gått samman i en valkoalition, Unidad Popular, allmänt kallad UP. Trots en intensiv antikommunistpropaganda vann UP-valet, och Chile blev det första land i världen som valde en marxistisk president genom fria och demokratiska val. Presidenten Salvador Allende fick drygt 36% av rösterna och besegrade sina 2 motkandidater. UP:s valprogram utlovade bland annat att göra om den dåvarande ekonomiska strukturen, att avskaffa storgodsägarsystemet, att avskaffa det utländska och inhemska monopolkapitalets makt och att påbörja byggandet av socialismen. Unidad Popular var folkets regering, arbetarnas och småböndernas, inte de rikas och inte de utländska storbolagens. Men oppositionen krävde att Allende skrev på en garantiförklaring där han lovade att följa den borgerliga författningen, behålla armén intakt och att inte beväpna folket. UP:s seger kom som en chock för den härskande klassen och de utländska företagen. I desperation stängdes fabriker, arbetare avskedades. Bankerna tömdes och pengar fördes ut ur landet. Avelsboskap slaktades, den bästa skogen avverkades. I en intervju i New York Times dagarna efter Allendes valseger uttalade sig fredspristagaren och utrikesministern Henry Kissinger. Han sa: "Vi vill skydda Latinamerika för sådana experiment som det i Chile. USA kan inte i någon form tolerera övergången till regimer med socialistisk karaktär. Allt kommer att göras för att framkalla kallbrand i Chiles situation. Vid ett lämpligt tillfälle kommer utvecklingen där att brytas." USA inledde omedelbart en ekonomisk krigföring mot Chile. Alla lån, utom till den chilenska krigsmakten, stoppades. USAs statliga bistånd genom aid, USAs så kallade u-hjälp, stoppades också. Sedan 40-talet hade Världsbanken givit Chile lån på sammanlagt 235 miljoner dollar. Under Allende-tiden beviljades inga nya lån till Chile. Chef för Världsbanken var och är Robert McNamara, USAs tidigare försvarsminister. Interamerikanska utvecklingsbanken stoppade också sina krediter. Båda de här bankerna är formellt internationella, men i realiteten beroende av USA och privata amerikanska intressen. Chile ansågs inte föra en sund ekonomisk politik.
la boca. Cuidado con los pacos que pueden dejar la escoba. Cuidado con los pacos que pueden... Det nordamerikanska storföretaget ITT, International Telephone and Telegraph Corporation, med verksamhet över hela världen, bland annat i Sverige, och med över 400 000 anställda, hade tillsammans med CIA, chilenska militärer och högergrupper utarbetat en plan för att hindra Allendes tillträde som president. Detta avslöjades med hjälp av hemliga dokument ur ITTs arkiv. I ITTs planer ingick också sabotageverksamhet mot den chilenska ekonomin. ITT hade meddelat den amerikanska regeringen att om de hade några planer på att stoppa Allende så skulle man inom ITT stå till tjänst. I ITTs styrelse sitter bland andra John McCone, före detta chef för CIA, samt Eugene Black, före detta världsbankschef. Avsikten med alla aktionerna var att skapa ekonomisk kaos för att bana väg för ett militärt ingripande. De härskande klasserna kommer aldrig att frivilligt avstå sina privilegier. Den sanningen fanns i UP:s program, och det var också den sanning som bekräftades. Trots alla försök att stoppa UP-regeringen blev första året ett rekordår. Produktionen i fabrikerna ökades. Arbetslösheten sjönk, över 100 000 nya jobb skapades. Reallönerna ökade med 27% fram till mitten av 1972, och de ökade mest för de som tjänade minst. Plötsligt hade nya grupper fått möjlighet att köpa kött, ost och smör, människor som tidigare levt på svältgränsen. Alla barn fick gratis en halv liter mjölk om dagen. Man började massproducera nya billiga bostäder, framförallt för de hundratusentals bostadslösa. Många av de viktigaste basindustrierna förstatligades och de stora USA-ägda koppargruvorna nationaliserades efter enhälligt beslut i kongressen. Skolundervisningen förbättrades och utvidgades. Fler grupper gavs tillfälle till studier. Fackföreningarna organiserade kurser. Arbetare och bönder satte sig vid skolbänken. Analfabetismen minskade. Arbetarna fick medinflytande på sina arbetsplatser. Kvinnorna, som tidigare haft sin plats i hemmet, började mer och mer engagera sig i det politiska arbetet. Folket kunde för första gången självt vara med och bestämma över sin situation. På 10 månader exproprierades över 2000 storjordbruk, som sedan brukades av lantarbetare i kollektiva former. I många fall påskyndades denna process av böndernas egna ockupationer av godsen. Teníamos que echarle para adelante hasta que queden los huesos pelados nomás, hasta que vean sus engaños los momios. Que lucharemos hasta el último. Tenemos que seguir trabajando a ver en qué vamos a parar. Nos da un paso y tenemos que avanzar más adelante. Sí, pues. Tenemos que darle color porque seamos todos iguales, no vamos a ser unos más ricos que otros nomás y ellos se pasean en auto y uno todo el tiempo como las tristes, no puede ser. Lo hemos impulsado aquí y no lo movimos de este predio, pase lo que pase, no lo movimos, completamos y reiteramos nuestras palabras. Eso es lo correcto, pase lo que pase, sucede lo que suceda. Además nosotros
Somos todos la mayoría de los compañeros casados. Hay compañeros que tienen 10 niños, 9, 8, 7. Yo pregunto a la ley patronal, a los burgueses, a los prepotentes, ¿de qué forma se mantienen estos compañeros sin trabajo? Aquellos que hoy día pretenden no solamente asesinar al compañero Allende o dar un golpe de Estado, sino que pretenden un retroceso en las conquistas de los compañeros, no solamente en el campo, sino que también en la ciudad, y que pretenden que Chile pase a constituirse en un eslabón más de la cadena gorila que tenemos aquí en América Latina. Pero lo que está sucediendo aquí en Chile es muy claro en este sentido. Aquí ya no es posible dar un golpe de Estado y quedar tan tranquilamente. Un golpe de Estado aquí en Chile no se consolida. Un golpe de Estado aquí en Chile tendrá que contemplar y considerar poco menos que la masacre de todo Chile. Men överklassen ville ha sina fabriker och storgods i fred. Och de amerikanska kopparbolagen ville ha bättre betalt för gruvorna som inte var deras. Och de hade ju fortfarande makten i parlamentet, domstolarna, massmedia och över en stor del av ekonomin. Motståndet och sabotageverksamheten mot Allende började samordnas och blev effektivare. Fädernesland och frihet, en fascistisk rörelse, satte sina sabotagegrupper i aktion. Den ekonomiska situationen försämrades under 1972. Effekten av USAs ekonomiska krigföring började märkas. Inflationen sköt i höjden, den utländska valutan började ta slut. Det blev brist på en del varor, vilket delvis berodde på att folket nu kunde köpa mer. Hamstring av varor och försäljning på svarta marknaden tilltog. Reservdelar till viktiga industrier började saknas. USA vägrade sälja. Kopparbolaget Kennecott gjorde anspråk på betalningen för chilenska kopparlaster. I Sverige lyckades Kennecott hindra att Chile fick betalning för sin koppar efter påtryckningar på Gränges SM. Sabotagen kulminerade hösten 72 i den så kallade oktoberstrejken. Avsikten var att åkeriägarna som kontrollerade transporterna skulle stoppa varudistributionen. Åkeriägarna fick under hela tiden ekonomiskt stöd från USA och högergrupper inom landet. Arbetare, bönder och studenter svarade omedelbart med att i 10-tusental ockupera fabriker, ta hand om produktionen och sköta varudistributionen. För att få slut på åkeriägarnas sabotage tog Allende in militärer i regeringen. Genom denna och andra eftergifter förlorade regeringen sin handlingskraft. Stora grupper av arbetare och bönder krävde en mer radikal politik. Vid sidan av regeringen och med stöd från de flesta partier och den utanför UP stående vänsterrörelsen MIR växte den allt mer militanta arbetarklassens självständiga maktorgan fram. Industribälten, bykommandon, bonderåd. UP hade stora framgångar i parlamentsvalen i mars. Trots en intensiv högerpropaganda, framförallt i massmedia. Den kunde se ut så här. Civilmotstånd tills vi vinner. Hans mor står i kö. Det här barnet kan inte vänta till 1976. De chilenska barnen behöver en lösning nu. Högern blev desperat och skärpte sin kampanj mot regeringen. UP manade. Var på er vakt, chilenare. För att återta sina privilegier trampar de reaktionära på lagen och hotar med inbördeskrig. Så låt oss därför försvara Chiles regering och det den har genomfört. Det gällde att snabbt förvärra den ekonomiska situationen. Att till varje pris störta regeringen. Det var också Pentagon, CIA och ITT överens om. De chilenska militärerna som nu förberedde en militärkupp var utbildade på nordamerikanska träningsläger. Högern fruktade framförallt arbetarnas egen mobilisering och att de krävde en mer revolutionär utveckling. Det ekonomiska läget som ytterligare förvärrats skapade en tacksam jordmån för högerns agerande
och på alla sätt underblåstes det missnöje som fanns hos stora delar av medelklassen. Överallt uppäggades ett klasshat utan all like i Chiles historia. Efter den oerhörda skärpningen av klasskampen valde kristdemokraternas ledning med Frei i spetsen definitivt sida. De stödde högerns kuppplaner. Polariseringen skärptes. Fasciströrelsen Fädernesland och frihet startade en omfattande väpnad offensiv och de gav ut 8 åtgärder för att störta regeringen. Genom att sabotera produktionen och terrorisera vänstergrupper skulle man bringa kaos i landet. Sabotage, kravaller och politiska mord följde också slag i slag. Domstolarna dömde hela tiden konsekvent till högerns förmån. 29 juni. Ett pansarregemente gjorde ett misslyckat försök att störta Allende. Generalrepetition inför kuppen. Allende uppmanade arbetarna att ockupera fabrikerna. AGAs bolag i Chile övertogs av arbetarna och halvförstatligades. Dotterbolagets chef var direkt inblandad i kuppförsöket den 29 juni. AGA bojkottade då dotterbolaget i Chile och vägrade förse fabriken med reservdelar och råvaror. I början av juli började militärerna genomföra våldsamma razzior på fabriker, lantbrukskollektiv och i arbetarkvarter för att söka efter vapen. Samtidigt förstördes maskiner. Allende hade inte längre kontroll över militären. 25 juli. Ny åkeriägarstrejk som lamslog Chiles försörjningssystem. Det var brist på mat och många fabriker stod stilla. 22 augusti. Klartecknet till militären. Deputerandekammaren förklarade UP-regeringen illegal. 23 augusti. Landsorganisationen KUT uppmanade sina 800 000 medlemmar att besätta arbetsplatserna. Allende bildade ännu en ny regering med 4 nya militärer. 4 september. Bara i Santiago firar nära 1 miljon människor 3-årsdagen av Allendes seger i presidentvalet. 11 september. Su grito al oído internacional. Ay, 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 ay. El niño desintegrado mirando los ojos que lleva el papá. Ay, ay, ay. Här slutar våra bilder, men vi fortsätter med händelserna efter kuppen. Hittills har krävts över 30 000 liv. Allende mördades och regeringen störtades. 50 000 fängslades, varav många överfördes till koncentrationsläger där brasilianska och uruguayanska tortyrexperter bistod. 3 000 militärer fängslades eller sköts. 100 000 har lämnat landet. Juntan har sagt: vi stannar i 10 år och marxistiska partier förbjuder vi för alltid. I skolorna är officerarna de nya professorerna och lärarna. Nu strömmar lånen in i Chile. Under de första 9 månaderna hade juntan beviljats lån på över $700 miljoner. Lånen kom bland annat från Världsbanken och Internationella valutafonden IMF. Sverige är medlem i båda och stöder utan kommentarer krediterna till IMF. Juntan har redan återlämnat en del internationella företag, bland annat AGA. Man har kommit överens om att ersätta några av de amerikanska gruvbolagen. Juntan är villig att ge mycket förmånliga villkor för utländska investeringar. I juni 1974 var representanter från utländska storbolag i Chile för att undersöka marknaden. AGA hade en egen representant med. Men juntan isoleras mer och mer och internationella aktioner mot den företas. Vänstern i Chile är inte krossad.
En omorganisering av partierna pågår och underjordiska motståndskommittéer växer upp i hela landet.